Jag ska använda ännu en gång, ska jag visa hur det här med att om man vill komma ifrån lite grann av det här inbestuket här nu, så att säga harmoniskt mål detta, så finns ju andra alternativ till detta. Och då har vi bland annat skalor som vi hämtar från Japan. För det är så att alla länder, jag är nästan 100% säker på det, alla länder har sin skala. Hur Sverige låter det vet jag inte. Men japanska skalor i alla fall, det har Norden hum om, och kinesiska skalor. Och det jag ska göra här nu är att jag ska använda två japanska skalor. Den första skalan heter, det är ingen japan här inne eller? Så att det var en nonchaco i nacken efteråt för att jag satt fel bara. Du sa fel! Japanis Insen och Yonanuki. Yonanuki, det låter som en bomb. Och sen ska jag väl använda någonting som alltså är... Varje ny runda så att säga, så börjar en ny skala. Det lättaste att ta upp att man har lagt alla komperna utgår från C-dur egentligen. Så att jag har lagt alla kompen, eller alla koren här från C1. Och nästa akkord när det kommer så är det D-dur, eller D-mol7, D-doriskt. För det är samma toner. Och nästa då E-frygiskt. Första skalan man som rockgitarrist bör lära sig innan utan till då. Och det kan vara ganska överväldigande om man ser en, till exempel en akkord, en gitarr här så här, och så ser du bara massa toner så här. Det här är skalan. Är du med? Och det kan vara så här, okej, var börjar jag någonstans då? Om jag skulle lära in allt upp på det här nu på min gitarr, hur ska jag lära in allt det här? Jo, då använder man någonting som heter fembokssystemet. Och fembokssystemet då, det består av att det är fem stycken boxar. Så att exempel, om jag ska ta den här boxen här. Det är den första boxen då. Och det jag spelar nu egentligen, det är bara fem toner. Fast på sex strängar då. För penta kommer från grekiskans fem. Och det är fem toner penta. Och skala betyder steg. Och så är det egentligen steg på fem toner. Så att om jag då gör så här då. A, C, D, E, G. Sen börjar jag ta om igen. A, C, D, E, G, A, C. Är du med så långt? Ja. Är du med så långt? Ja. Är du med? Ja. Om vi då gör så här att, då, om man då ska ta ut det här då på hela brädan då, då gör man så här då att nu börjar jag från tonen A, i och med att jag är tonarten A-moll nu.
Då gör jag så här att jag tar samma toner igen, fast jag börjar på C istället. Och spelar samma toner. C, D, E, G, A. C, D, E, G, A, C. Är du med? Så med hjälp av tonerna kan jag styra vart jag vill med kompet.